se han kommer med dig in. Ja. Titta! Hoppa. Du kan komma in nu. Är det också en kamera den? Ja, det är inte min. Just det. Det var ju lite bättre. Nej, ta till den. Ja, på dig framåt. Det var gömt. Oj, hörde den? Ja, det var. Ingen potta. Han letar sig framåt på sin lösning. Det är den jag gör. Jag ska bara snussa dig nu. Rakt ut. Här uppe i en Annika, poppa. Ska han gärna? Nej. Annika, vi behöver en ny pop. Du kan komma in, Annika. Precis. Kenneth, hoppa. Ser han? Nej, jag ser inte hon själv. Du får gärna lov att resa dig helt upp. Ser han? Det vill ha. Tog vi här nu? Ja, du är en duktig kille! Vilken kille! Vilken kille! Kom du på någon sida vinden? Va? Ja, det var det. Ja. Jajamensan! Whee! Fokusera på allt. Mina fingrar blir så äckliga, de blir som korvar. Jag kan ju säga att han ligger